4 timmar eller så. Jag tyckte jag såg ett mycket större lidande bakom det där kroppsliga. Ja, jag kanske har fått fel för mig. Men tänk på Getsemane, pastorn. Alla lärjungarna somnade. De hade inte begripit någonting. Inte nattvarden, inte någonting. Och så när rättstjänarna kom så sprang de. Och så Petrus som förnekade. I 3 år hade Kristus talat med dessa lärjungar. De hade levat dagligen tillsammans. De hade helt enkelt inte fattat vad han menade. De övergav honom, allihop. Och han blev lämnad ensam. Pastorn, det måste ha varit ett lidande. Att förstå att ingen förstår. Att bli övergiven när man verkligen behöver någon att lita på. Ett förfärligt lidande. Ja. Men det var ändå inte det värsta. När Kristus blev uppspikad på korset och hängde där i sina plågor, så skrek han: Gud, min Gud, varför har du övergivit mig? Han skrek allt vad han orkade. Han trodde att hans fader i himlen hade övergett honom. Han trodde att allt vad han hade predikat var lögn. Kristus drabbades av ett stort tvivel minuterna innan han dog. Pastorn, det måste ha varit hans mest fasansfulla lidande. Jag menar Guds tystnad.